Men Nu ska vi fortsätta med en annan sak. det är sak, svidande kritik som idag riktas mot skönhetssalonger. Detta efter en av Inspektionen för vård och omsorg som granskat 33 olika verksamheter. Enligt IVO uppdagades brister hos alla. Det handlar bland annat om bristande hantering av läkemedel brist på dokumentation och att personal utan rätt legitimation utfört såväl injektionsbehandlingar. som kirurgi. Generaldirektören för IVO finns med oss nu. Välkommen, hit, Sofia Wallström. Tack. Ni hittar alltså efter den här granskningen, brister hos samtliga verksamheter. Vad tänker du om det? Det här är ju en bransch som länge har varit oreglerad. Nu har vi den här nya lagstiftningen på plats och då kan IVO gå in och granska. Och det Vi ser är ju tyvärr en marknad med ett stort inslag av aktörer som är okunniga, oseriösa och där personerna som, som får de här behandlingarna utsätts för allvarliga risker. Och kan du beskriva mer? Vad är det för typ av allvarliga risker som man kan drabbas av? Det här är då aktörer som gör de här behandlingarna med personal som inte har rätt legitimation. Vi ser att man har en felaktig läkemedelshantering vilket kan vara potentiellt livsfarligt. Och vi ser också allvarliga hygienbrister. Vi vi har sett lösa djur i lokalen, man kan inte tvätta händerna i anslutning till behandlingen. i anslutning man använder utrustning som är gammal. Vi har sett andningsrör, till exempel som bäst före-datumet gick ut på 80-talet. Man utför de här de behandlingarna på olämpliga ställen, också. Det är hotell och bilar. och så vidare. Så att det, är, det är ganska omfattande problem. Är du förvånad att det ser ut så här? Den här nya lagstiftningen kom till just för att man visste att det fanns problem. Men Vi visste ju inte exakt hur problemen såg ut. Så att Den här rapporten är också en typ av bottenplatta just för att vi får en bild av problemen och kan ju då dra vissa slutsatser och förstärka insatserna för att komma åt de här oseriösa aktörerna. Så den som då besöker en skönhetssalong, hur ska man veta om det är en seriös aktör eller inte? Det är inte alldeles enkelt om man inte är helt insatt, men det är klart att det finns några saker man kan tänka på. Och jag tycker, med, med tanke på att det finns så många oseriösa aktörer, så ska man nog hellre en fråga för mycket än en för lite. Och då ska man ju kolla om det finns legitimation hos personalen, det ska finnas en försäkring, det Så det är åren. inget fel att man ber dem att få kolla på legitimationen? Absolut det är inte. Något fel. Det ska finnas en försäkring, man ska få en betänketid de ska ha anmält sig till IVOs det finns en Åldersgräns. Man får inte utföra det här om man, om man är under 18 år. Eller man får de här behandlingarna om man är eh, under 18 år. Och även om inte det här är en komplett garanti så är det viktiga saker att tänka på. Och jag tycker som sagt att fråga hellre efter en sak för mycket än en sak för lite. För att de seriösa aktörerna de kan svara på det här. Och det var ju år 2021 som den nya lagstiftningen trädde i kraft. Mm. Har det fått någon effekt? Det har ju fått en stor effekt Ivo kan ju granska det här och vi har kommit en bit. Den här rapporten ger ju verkligen ett uttryck för att vi, vi hittar de här oseriösa aktörerna, men vi vet också att det finns mer att göra. Därför har vi också idag lämnat förslag till regeringen för att kunna komma längre och få ökade befogenheter på det här området. Tack så jättemycket Sofia Wallström generaldirektör för Ivo för att du kom hit.